På årsdagen ett år efter olyckan så klättrar han alltså upp för Kilimanjaro. Och ytterligare ett år senare så står Rickard Edredo att försöka bestiga Midoriyama. Inte klokt vilken resa, Mårten. Ja, det kan vara bra att tänka på när man inte har så mycket motivation och gnäller över småskador. Mm, den här killen har alltså rest sig från brutna fötter och ryggmärgsskada till det här. Ja, verkligen ingen ursäkt det här. Han bara kör. Ja, kolla vilken teknik han har. Oj, oj, oj. Ja, snurrstocken nu. Här gäller det att springa över bara. Oh, excellent balans. Nu hängnätet har han hjälp av två lianer. Ja, bra högträff på lianen. 90 graders vinklar på armarna. Han går direkt där. Ja, det finns ju lite olika sätt att lösa det här. Han går på sidan, vilket ser väldigt bra ut. Jag tycker att det här är helt otroligt, Mårten. Det är bara några ärr på ryggen som skvallrar om Rickards ödesdigra 12 meters fall för två år sedan. Och nu är det kojan. Han känner sig lite för här. Kör en hög stil. Får kraft utan att pendla för mycket och där för det. Han mosar kojan, Mårten. 1,40 framme vid vägen. Alltså, det här borde bli en tid som tar honom till regionsfinalen. Rickard Ed, som ju råkade ut för en klätterolycka, satt i rullstol, tog sig upp för Kilimanjaro och nu väggen. Kommer han att ticka ner? Åh, nej, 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 det var inte ens ett försök. Han sprang rakt in i väggen, man måste upp. Man måste uppåt, Rickard. Han har bra stöttning från publiken. Kommer han? Nej, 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 Rickard som har varit så... Han har varit så fantastiskt bra hittills. Och de svåra teknikgrenarna på väg till väggen. Och nu verkar det som att väggen blir honom övermäktig. Kom igen nu, Rickard. Du har bestigit Kilimanjaro. Det här ska du kunna bestiga också. Fokus! Det är det sista försöket. Det är lite nära, Mårten! Han springer rakt in i vägen. Man måste upp för. Luta sig lite bak. Aj, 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 vad synd. Jag hoppades på honom. Ja, Rickard Ed, han defilerade över snurrstocken. Han hade hög och fin armgång här över korgarna. Men sen lite dålig teknik på vägen. Och en smula hala skor dessutom. Men vilken bedrift av den här killen, Karin. Ja,